skärm. Tja! Jag ska köra Black Ops 2. Black Ops 2? Nej, oj, Black Ops. Jag kör campaign. Okej, update to huvud och vad snart. Jag kommer inte riktigt långt. Men vad fan, kolla bakom dig. Ja, du ska gå ner. Du ska ner. Jag vet. Sen uppåt dit. Jävlar, vad många. Kom då. Vi är i Borås. Borås. Alltså inte spel såklart. På riktigt. Och jag är Arans kusin. Eller hur, Aran? Nej, du vet. Kom, vi styr inte, baby. Kom igen. Och just det här jag gillar. Den här banan gillar jag skitmycket. Idiot, ja. Jag kallar honom där killen. Filma inte ut i din. Hallå, gå! Så ni skulle döda dem också. Idiot. Spring. Så. Kolla, du ska så här hoppa i så här kanterna. Det är det. Någon kommer dö. Eller inte dö, men alltså gör illa sig. Jag kommer inte ihåg. Det var typ den här killen med orange väst. Bra tandor i så fall. Idiot, vad ska vi? Idiot! Jaha, det var inte du. Idiot, vad ska vi? Hörde ni? Jag fruttade. Jag tänkte att jag skulle inte säga det. Ja. Hallå! Ta pistolen, Aran. Ni har pistoler. Jag har redan en Jo, sniper. det finns ju bättre. Ja, du ska inte behöva ingen sniper längre. Hoppa ner. Sen gå ner. Skit i någon där. Skit på någon. Ofta sniper. Fan, nu dog han. Dog orangea. Nej, det var inte han. Han har gått ner. Jo. Hoppa ner bara. Alltså du måste... För i helvete. Nu då. Hej. Jag filmar. Vad gör du? Jag ser genom iPaden. Skojar. Har Ara kommit? Va? Har Ara kommit? Hej, ja, ge mig iPad. Jag ska filma. Vart är de andra? Själv tills någon. De har gått till... Stan. Till? Vänta, jag ska köra. Men vad kommer Ara? Han kommer inte komma. Här kör jag. Stäng den och kör. Nej, jag ska köra så du ska filma. För det är jag som ska filma det bra. Ja. Är ni beredda? Tja, vill du imorgon, du och jag, ut då? Ducka.
Så den är skitsvår. Som bättre vapen. Det ser bitvapen där. Ärligt. Det var lite filma mig när jag håller på att dansa. Öppna den idag. Spring bara ner i allting. Men hur klarar han sig då? Shit! Kör idiot! Jalla! Så vart går han? Kör! Ingen här. Annars. Nej, kom då. Han var duktig. Vart tog han vägen? De har gått ner i jord. Vit jök.